Tryck på den röda knappen för att starta maskinen. Maskinen kommer då börja producera ozon. Du kan avbryta ozonproduktionen genom att trycka på Set och då komma in i menyn. Vi rekommenderar att det första du gör är att ställa in klockan. Tryck på pilen åt sidan för att ställa in aktuell tid. Klockan är nu här 11:25 på förmiddagen. Välj Set. Och du har nu ställt in aktuell tid. Vi ska nu visa de olika timerinställningarna. I menyläget, tryck på pil till höger. Sedan på Set för att komma in i timerinställningar. Tryck igen på Set så att Mode Off-knappen börjar blinka. Tryck åt sidan för att välja driftsläge. Mode Once, ett off-läge där du kan ställa in om hur många timmar ozonmaskinen ska stänga av. Den kommer inte att starta igen efter avslutad timer. Nästa läge, intervallläge. Då kan du ställa in hur länge ozonmaskinen ska vara i drift och sedan hur länge den ska vara avstängd. Till exempel att du vill att den ska drivas i 30 minuter för att sedan vara avstängd i en timme. Den kommer då återstarta i drift i 30 minuter för att sedan vara avstängd i en timme igen. Och sista läget är daytimer. Då kan du ställa in mellan tre olika tidsintervaller under ett dygn där du vill att din ozonmaskin ska gå. Till exempel mellan 6 och 8 på morgonen, mellan 1 och 3 på eftermiddagen och mellan 7 och 9 på kvällen. Den kommer sedan återstarta samma intervall nästa dygn. Vi ska nu visa hur du kan ställa in intervaller på din timer. Gå in i intervallmenyn. Tryck åt höger. Tryck sedan på Set och välj hur länge du vill att din ozonmaskin ska gå. Vi väljer här att den ska gå i 21 minuter. Tryck på Set för att bekräfta. Tryck sedan höger igen. Tryck sedan på Set så att menyn blinkar. Välj sedan hur lång tid du vill att din ozonmaskin ska vara avstängd. Vi vill att den ska vara avstängd i 23 minuter. Bekräfta med Set. Du har nu ställt in den på en intervall där du vill att maskinen ska gå i 21 minuter för att vara avstängd i 23 minuter. Den kommer repetera det intervallet till dess att du stänger av maskinen. För att starta maskinen i det inställda intervallet, tryck på pilen till vänster för att gå tillbaka hela vägen i menyn. Tryck sedan på Set för att starta maskinen. Du kan nu se tiduret räkna ner till dess att maskinen stänger av. Vi ska nu visa hur man startar timern i daytimer-läget. Tryck på Set för att komma in i daytimer-läget. Tryck sedan på pilen till höger för att välja vilken tidpunkt du vill att din ozonmaskin ska starta. Det är viktigt att du innan du gör ett val här har ställt in klockan tidigare i menyn. Tryck på Set för att välja vilken tid som din ozonmaskin ska starta. Vi vill nu att maskinen ska starta klockan 6 på morgonen. Bekräfta med Set. Tryck sedan på pilen till höger för att välja vilken tid du vill att ozonmaskinen ska stänga av, det första intervallet. Tryck på Set. Håll in pilen till höger. Vi vill nu att maskinen ska stänga av klockan 7 på morgonen. Bekräfta med Set. För att ställa in ett andra driftsintervall, tryck på pilen till höger och du ser siffran 2 lysa.
Du väljer nu med sätt vilken tid som ditt andra driftsintervall ska starta. Vi vill nu att det andra driftsintervallet ska starta klockan 12. Efter inställningen bekräfta med sätt. Tryck nu på pilen till höger och sedan på sätt så panelen börjar blinka. Och välj nu när du vill att ditt andra tidsintervall för driften ska stängas av. Vi vill nu att ozonmaskinen ska stänga av klockan 3. Bekräfta med sätt. Vill du göra ytterligare ett tredje tidsintervall? Gör på samma vis. För att starta maskinen, tryck tillbaka i menyn så att meny blinkar. Tryck på sätt. Och du ser klockan blinka. Vi har nu installerat 2 driftsintervaller i daytimer-läget. För att stänga av timern, tryck på sätt. Tryck sedan på pilen till höger. Tryck på sätt för att komma in i timer settings. Tryck igen så att daytimer börjar blinka. Tryck sedan till höger för att välja mode off. Bekräfta med sätt. Och du har nu stängt av alla timerinställningar. Gå tillbaka i menyn. Bekräfta med sätt. Och maskinen kommer nu återgå till normalt driftsläge. Vi ska nu visa hur du gör en fabriksåterställning utav din ozonmaskin. Tryck på pilen till höger. Till det står Factory Reset i displayen. Bekräfta med sätt. Tryck på sätt igen. Det är så done i displayen. Du har nu gjort en total återställning utav din ozonmaskin. Alla dina inställningar är nu borttagna. Även klockan. Så tänk på att ställa in klockan igen om du vill aktivera timer-funktionerna. Vi ska nu visa hur man ansluter ett externt tillbehör via USB-porten. Tryck på pilen till höger för att komma till External Input Settings. Tryck på sätt för att gå in i menyn. Tryck på sätt igen. Och välj Enabled. Bekräfta med sätt. Du har nu anslutit ditt externa tillbehör. Gå tillbaka i menyn. Bekräfta med sätt. För att ansluta silikonslangen, skruva i nippen i baksidan av maskinen. För att byta filter, dra bort kåpan på framsidan av maskinen. Lyft bort det gamla filtret. Placera i det nya filtret. Och sätt tillbaka kåpan igen.